Follow fire, Mike. Så, nu ska vi gå och se vad det är för muppa som trycker förtvivlat i den här. Ja, okej, det var Jamal som höll på att trycka som en idiot. Nej, du... Och sen har vi Dennis som trycker som en idiot. Ja, du... Exakt! Men jag tryckte två gånger och den är trossig. Eller något, den vinglar. Ja, det är mer som var tyckte. Den vinglar, den ska inte vingla. Ja, men vadå? Den vinglar. Ja, och? Det ska den inte göra. Fixa det. Micke, de där har inte förstått att man... Säg hej till publiken. Nej. De där har inte förstått att man måste...